Mat, vi äter mat. Ska jag öppna luckan? Ska jag öppna luckan nu? Jaså? Ska jag öppna luckan? Men hej! Ja visst, ska jag göra det? Det kan jag göra! Nej men hej! Lucka nummer fyra. Och på sig. Lucka nummer fyra. Mr. Kallis julkalender. Lucköppningen. Yay! Vi börjar då med den här lucka nummer fyra på den här nykskalendern här då. Oh, så spännande. Hittar vi nummer fyra hans? Ser ni nummer fyra? Eller? Har ni hittat nummer fyra? Där. Där är nummer fyra. Här. Nummer fyra. Öppna den och se vad jag har. Satt fast den här. Nyx. Candy stick står det. Candy stick. Säkert. Glowy lip color. Nyx candy stick. Glowy lip color. Fin sak. Det var en fin grej. Glowy lip color. Nyx candy stick. Det var fin. Så var det. Ja just det. Den också. Lucka fyra på den också. Vi öppnar. Sju här sitter. Sex, nio. Lucka fyra. Den här hade igår. Jag tog upp igår. Från Essence. Den här från Essence. Här är den fyra. Påse fyra. Känns som en penna. Let's open it. And see what this. Penna. Oops. Yes! Luktar gott. Soft contouring. Essence soft contouring. Läpppenna. Konturpenna. Läppkonturpenna. Nytt smink luktar gott. Nytt smink då förlåt. En penna. Konturpenna. Till det bra. Här är bra. Fick en lipcolor och lip. Och så konturpenna. I luckan nummer fyra. Två påsar. Det var allt för den här gången. Man ser på sidan här vad det innehåller. Man såg på den här sidan här vad det innehåller. Då får jag inte titta på den sidan. Vi kan visa den här sidan. Andra sidan får vi inte visa. Baksidan får vi inte visa för det här. Så där ser man alla produkter.
Vi lägger bort den här, sidan bort lite, bort. Det vill jag inte se. Vi ser när jag öppnar. Jag luckar med fyra. Fortsätt att spela kärlek.